Hej, mitt namn är Alexander Isak och jag vill uppmuntra er att delta i den internationella fotbollsturneringen Donosti Cup 2021 som hålls här i San Sebastian. Det är den största fotbollsturneringen i Spanien och en av de största i Europa. Och då får ni också chansen att lära känna vackra San Sebastian. Apa Real!